Listen, I'm finally back. I've earned my second chance. Now to the topic of my video. I will now tell you who it was that destroyed the third wave of feminism in Sweden and killed the radical feminist political party Feminist Initiative. Because it's dead. It's gone with the wind. Yeah, it's totally dead. Finito. Finished. And all over Sweden they're dancing on its grave. But now to the person who did it. The answer may surprise you. If you don't understand the Swedish parts, I will let my fans put in the subtitles, post-upload. I can't translate this shit all day long. I've got other fishes to fry. Now to the video, please enjoy. Be a man. Anneli Nordström. Ett hot mot jämställdheten. Den kritiken kommer både från liberalt och vänsterhåll idag. Och det är det vi ska diskutera nu. Och jag har med mig Anneli Nordström. Låt mig nämna kvinnor. Du kan inte bara räkna upp från en lista. Du får fatta dig kort. Då får du svara på det, Rickard. Går det att svara på? Ja, det var lite märkligt. Alltså, bara som inledning så kan vi konstatera att jag är en riktig man. En riktig man som är älskvärd. Det är inte en sant, det där är bara trams. Ja, Anneli. Inget trams. Jag har egna erfarenheter utav en hel ylle svensk pappa som pryglade mossan, våldförde sig på oss. Redan ifrån början så borde han ha lärt sig hur en riktig man är. Och jag är en riktig man. Skapar man kvinnors möjlighet till ekonomisk självständighet genom en riktig man som är älskvärd? Låt Rickard svara på den. Man får jobba på timmar. Minst. Anneli. Ja. Vilken spännande, vilket samtal vi har. Visst, ja, är det värt. Ja, men ni har något slags samtal. Ja. Inte en åsikt, det är fakta. Men att fi pratar fakta. Säger du? Tycker vi är fel. Men det förlöjligar ni, det föraktar ni. När man införde samvetskval. Ja, en riktig man som är älskvärd. Ja, och jag är en riktig man. Ja, och det är också fakta. Det är någonstans visar ju vad svenska kvinnor faktiskt tycker om vårt parti. Till skillnad från Fi som faktiskt inte ens sitter i riksdagen. Men jag förstår faktiskt... Ja, ni kommer aldrig in, tro mig. Men jag förstår...